Idag ska vi prata om vad du ska tänka på när du tar in utvecklare eller konsulter i ett Magento-projekt. Det finns ungefär 150 000 utvecklare globalt som säger att de kan Magento eller har jobbat med Magento. Men endast 5 000 av dem är certifierade av Adobe. Så det här är vad du ska tänka på i ditt Magento-projekt när du plockar in utvecklare. Ja, precis som när du går till läkaren vill du att det hänger ett läkardiplom eller en läkarlegitimation på väggen. Du går till bilmekaniken, du vill att det här är auktoriserad. Bilmekaniker på Volvo, de har originaldelar, de har manualen till Volvo, de förstår din bil. Det är precis samma sak med din Magento e-handel. Där du då behöver plocka in utvecklare så ska du titta på att de här är certifierade. Det finns däremot några olika certifikat vilket är komplicerade, så vi går igenom de olika typerna här. Första är de gamla certifikaten som är för den gamla Magento, den första Magento som inte längre finns. Och de här är givetvis, gäller givetvis Magento 1, så har du fortfarande Magento 1, vilket du inte borde, så funkar det här. Men är det Magento 2, det vill säga Magento Open Source eller Magento Commerce du har, så är de här certifikaten i princip helt värdelösa. Det finns inte så mycket likheter mellan den gamla Magento och den nya. Så de här certifikaten ska du försöka undvika. Nästa steg är då de tidigare Magento 2-certifikaten som Magento ställde ut själva, det vill säga innan Adobe. Och de här är fortfarande tekniskt sett giltiga, och certifikaten då till exempel Associate Developer, Solution Specialist, Cloud och de här gäller fortfarande och det fungerar alldeles utmärkt i Magento. Däremot så kan man få de här uppgraderade kostnadsfritt till Adobe-certifikaten, som då är den senaste typen av certifikat som Adobe har. Och här får man då titta på lite vilken teknik som då konsulten eller utvecklaren är certifierad i. Så är det frontend developer och man ska göra ett backend jobb, så kan det vara så att det kanske inte riktigt räcker till. Men en certifierad utvecklare är givetvis högre i rank än en som inte är certifierad, som sagt. Så att, det som är fiffigt är att man kan faktiskt gå in och kolla upp de här. Tidigare kunde man göra det på Magento, men sedan Adobe tog över det här så är det en sida som heter Your Claim. Där finns certifikaten. Så be konsultbyrån eller e-handelsbyrån som du jobbar med att visa upp certifikaten, så kan du få en länk där du själv kan gå in och titta på de här. På den här sidan har vi vår egen Johan Lindahl som då har tagit 6-7 stycken Magento-certifikat. Magento Commerce Cloud, JavaScript, Frontend Developer, Business Practitioner, Commerce Developer och Full Stack Developer. Så ni kan gå in och titta här på Johans certifikat. Så vi lägger en länk till hur det ser ut här i kommentarerna. Och tänk på det att försök få in certifierade konsulter om ni ska jobba i Magento, för att det går otroligt mycket fortare att jobba med dem och kvaliteten brukar vara otroligt mycket högre. Så det var dagens tips. Tack så mycket.